vino. Tuffa till sig lite, trodde han, ja. Ja, så det här är nya underverket. Ja, Nils. Ja, han verkar väldigt lugn och fin, han. Ja, han är väldigt fin. Han är tråkigt, ja. Hej. Hej. Oj, jävlar, jag kör ullen. Ja, jag har gjort. Han har vuxit till sig sina sågans. Ja, det händer mycket på bara en vecka. Ja, det gör det. Framförallt benen. Ja, vad nu då? Han är 16 veckor nu då. Ja. Så, alltså. Men du vill alltid gå bita på igen. Hörru. Hörru. Nej, nu backar jag, säger Nils. Sitt. Julle, sitt. Ja, man kan titta på man. Ja. Ja. Kolla, det går jättebra för att titta på den. Nej, hallå. Nej, du ska vara här, du är det. Hallå. Vad ska du in och undersöka det då? Här finns det mycket att spana in. Jaha, där ska du titta lite. Han är nyfiken också. Oh ja. Okej, vad ska jag nu spana in då? Trollen.